Vilka reaktioner fick du på ditt budskap som du framförde i Polen? Det var väldigt många reaktioner, positiva reaktioner. Man, inne på COP kunde man inte gå 3 meter utan att bli igenkänd. Så det, ja. Och på det du sa, vad fick du för reaktioner på det då? Det var ovanligt positiva reaktioner. Jag hade väntat mig att folk inte skulle, att man skulle ta lite avstånd från det, för det var ganska radikalt det jag sa. Men så blev det inte. De tyckte det var bra. Vad tror du då? Är det en fördel eller en nackdel att vara 15 år och tala om för världsledarna hur de borde ha gjort? Det är ju såklart en nackdel. Det är ju underkänt till världsledarna. Men någon måste ju göra det. Och eftersom att ingen gör det så får väl jag göra det. Vad tycker du är viktigast att peka på när det gäller klimathotet då? Att vi inte har någon tid. Vi måste göra någonting nu. Och med nu menar jag nu, för det kan vara för sent imorgon. Och snart kan vi närmar oss tipping point som sätter igång kedjereaktioner bortom vår kontroll. Så vi måste agera nu. Du har fått uppmärksamhet för din kamp för klimatet, inte bara här i Sverige utan även utomlands. Hur känns det? Det känns väldigt häftigt såklart att det har spridit sig så långt. Också att barn och människor från hela världen också då strejkar för klimatet. Att folk säger att nu är nog, att vi orkar inte vänta längre. Vi måste agera nu. Vad kände du själv då? Varför brinner du så mycket för det här? Varför inledde du den här kampen för klimatet? För att det klimatet är en väldigt konstig fråga egentligen. Det är så allvarligt, men ändå så känns det som att ingen tar det på allvar. Att vi säger en sak och så gör vi en annan. Och det faktum att folk i allmänhet inte har någon aning. Jag pratar med människor, de har inte baskunskaper. Alla tror att folk vet om det, men folk vet inte vad Keelingkurvan eller albedoeffekten är. Folk har ingen aning. Och ja. Så att folk behöver mer kunskap helt enkelt. Mm. Okej, stort tack för att du var här, Greta Thunberg.